Hörni, alltså jag är så ledsen. Det är vår sista dag idag här i Thailand och jag känner mig inte redo alls för att åka hem. Vi förlängde ju redan resan med en vecka, men den här veckan har gått så fort. Och det är så konstigt, för att annars brukar jag ändå känna så här, borta bra men hemma bäst. Men jag gör inte det nu. Alltså jag vill verkligen, verkligen, verkligen inte hem. Men imorgon går planet hem, så att det är bara bita i det sura äpplet och åka hem. Alltså verkligen ett ilandsproblem. Vi har haft det fantastiskt här. Alltså det har varit 10 poäng. Men jag tror också att det är därför jag känner att vi liksom inte är redo för att åka hem än. För att vi har haft så himla roligt, vi har haft det mysigt, vi har haft det liksom avslappnande. Och vi har fått 100% kvalitativ familjetid. Och det tror jag verkligen vi har behövt. Men i och med att det är sista dagen så har vi slagit på den stora trumman. Och hyrt en egen longtail boat för att åka ut till några öar här nära Phuket. Så nu är vi på första ön som är Maiton Island. Och sen ska vi vidare till Kolon Island, ja, som också ligger här nära kusten vid Phuket. Och det är så härligt att vara ute till havs. Alltså det är så stillsamt, det är så lugnt och skönt. Och det känns också kul att avsluta med det här, för att det är ju verkligen en helt annan grej att resa med barn, och speciellt en ettåring. Och hon är ju inte ett big fan av varken sand eller liksom hav. När det liksom är lite vågigt och när hon inte bottnar, så tycker hon inte det är kul. Så att den här resan har vi verkligen mest hängt vid hotellpoolerna som vi har varit på. Och det har också varit jättemysigt. Men jag föredrar ju havet framför poolen. Så att, att få avsluta med en havsdag känns riktigt bra. Kändes som att det var ett bra beslut att vi bokade det här. Vi bokade också den här båtturen igår kväll, typ klockan 10 på kvällen. Så att det var verkligen en last minute thing. Men så, alltså bara, jag ska njuta till max den här dagen. För att sen ska vi in i vardagslunken hemma i Rom. Vart tog mamma vägen? Där är hon! Hej, älskling! Vi ska snart åka vidare mot nästa ö, så jag tänkte ta ett sista dopp här. Och jag funderar på om jag ska våga dyka i. Ska jag göra det? Ska jag dyka? Adam, ska jag dyka i? Ja. Okej. Okay. Ja, jag är livrädd. Kör. Jag vågar inte dyka! Kör. Nej, jag vågar inte. Kan jag dyka? Jo. Kan du dyka en Salta. Gång först? Salta! Nej, nej, nej. Oj! Istället för att dra vidare till en till ö, så valde vi först att köra ett litet pitstop på en ö som heter Banana Beach Kohei, för att vi behöver få i oss lunch. Alltså vi är så hungriga, varken jag eller dem har ätit någonting idag och klockan är snart 1. Våra magar behöver verkligen få i sig lite käk så att vi orkar bada och snorkla lite till sen. Jag har också precis fått in min kokosnöt och det finns typ inget godare än en kall kokosnöt. Alltså, så gott. Och jag pratar också bara i superlativ hittills i den här vloggen. Men det får man väl göra när man är på semester, tänker jag. Det är otroligt. Ser ni hur blått och klart det här vattnet är? Alltså det är som att vara i en pool. Och ön är 10 av 10, förutom att det är lite för mycket folk. Alltså den här bryggan. Det gungar så mycket. Det känns liksom som att man är full, fast man inte är full. Och det är en obehaglig känsla.
SOS. Alltså, jag tyckte att jag hade varit så duktig och noggrann idag med solkräm. Jag har bara kört SPF 50. Jag har smörjt in mig flera gånger efter jag badat. Men det var inte tillräckligt. Det var uppenbarligen verkligen inte tillräckligt. För att alltså, min rygg är så bränd just nu. Är ni redo för att se? Kolla på det här. Hjälp! Alltså, såg ni ryggen? Alltså, vad gjorde jag för fel? Jag och Adem har precis bytt av varandra. Det är någonting vi har försökt göra hela semestern, att vi liksom ger varandra ett par timmar varje dag där man får göra vad man vill. Och det kan vara allt ifrån att träna till att bara ligga vid poolen eller chilla på rummet eller ta en massage eller vad det nu kan vara. Så Adem var ner och tog en massage i stan, sen kom han upp till hotellet, bytte av mig och nu är jag nere i stan för att ta en massage. Och jag hittade en superfin salong, alltså verkligen så här Instagramvänligt, precis som jag tycker om det. Och jag har bokat in mig på en och en halv timmes massage. Så sista massagen i Thailand, och det är någonting man kommer sakna, att det är så himla billigt med massager. Jag är helt mörbultad, men nu har jag mött upp Adem och Sienna och vi sitter på en restaurang som vi fick rekommenderad av en kille på hotellet. Och restaurangen heter Raya, vilket faktiskt är lite kul för att jag och Adem träffades ju genom datingappen Raya. Så det är en fun fact. Men Adem, jag har frågat dig, jag undrar om jag börjar bli en kärring när jag var på massagen. Så var det dels en tjej i något rum bredvid som hennes telefon ringde en gång med ljud på. Alltså också. Jag kan svara på frågan redan innan jag Okej. Den ringde en gång. Hon klickade iväg, alltså bort samtalet. Sen ringer den igen och hon låter den ringa jättelänge innan hon svarar och börjar prata och skrika i telefon. Jag bara, ursäkta mig. Och scenario nummer två. Är jag en kärring? Ja. Okej. Scenario nummer två var i alla fall att också någon tjej bredvid mig, hon låg och typ stönade medan hon fick massagen och var såhär, aj, du vet, jag skrek så där. Nej. Sawari gang. Ett språk som låter som att hon... Nej, men alltså hon skrek och stönade och jag var så här, här ligger jag. Vad var du för massage? Kanske ska jag fråga dig. Men... ja, jag är jävla en kärring då. Stämmer. Gott eller? Nej, alltså... Håll för dig, sa jag. Men det är alltså K-N-U-L-L-A-R i min mun. Det är helt sinnesfullt då. Inte lyssna på vad pappa säger. Först ut har vi friterade räkor med plommonsås. Och sen beställde jag en minced chicken med basilika. Nu har det blivit dags att flyga tillbaka hem till Rom. Och vi har precis checkat in alla våra väskor. Och nu är vi i business loungen. Och alltså, det här är så drömmigt. Jag hade så himla mycket euro bonuspoäng och en 2-1 voucher. Så att vi bokade hela den här resan med poäng. Jag tror jag betalade totalt bara 3000 för den här resan. Och vi flög business hit och vi flyger business hem. Så att det är otroligt. Och nu när vi kom in i business loungen så fick vi onda ögat av så många människor. Alltså, faktiskt chockad. Jag tror dels såklart att vi fick onda ögat för att vi kom in med bebis. Men också tror jag för att vi såg ganska luffiga ut. Alltså, jag har typ flipflops på mig och ja. Så att jag tror bara att de blev chockade över bebis, outfiten och att vi är unga. För att medelåldern här inne är lite högre än oss. Den är typ 60-65 plus. Men nu står jag inne i badrummet i duschrummet för att jag ska ta en liten dusch. För att vårt flyg i morse gick från Phuket klockan 11.30. Och nu är klockan 20.30 och vårt plan går ungefär som 3 timmar. Så att vi har varit igång hela dagen. Jag har svettats en hel del, luktar inte gott.
the kettleware, så att det ska bli en liten dusch så att jag är fräsch inför planet. Och sen tänkte jag också ta på mig lite andra kläder. Snart är det dags att båda för oss. Klockan är ganska sent, den är typ 12. Och vi har gått och lagt oss typ mellan 10 och 11 varje dag på semestern. Så jag är faktiskt väldigt, väldigt trött. Jag bytte också om efter duschen, så nu har jag på mig mjukiskläder. Köpte ett par nya mjukisbyxor på Uniqlo här i Bangkok. Alltså de är så mjuka och sköna. Och sen har jag bara på mig en college-tröja. Och om jag inte är ute och cyklar, var det inte Dasha som sa i sin podd att... det att man inte får flyga i mjukisar, så borde vara förbjudet. Man får inte resa i mjukisbyxor. Jo, men det får man, Asha. Nej! Varför inte då? Det är kutym. Alltså, Lyssna, jag säger inte att man måste ha jeans eller kostym. Men såna här, alltså du vet, såna här gråa mjukisbyxor. Såna stora att resa i. Alltså, jag håller inte med dig här. Alltså, du får ha dem här hemma, Alexandra. Du får ha dem hemma när du ligger i soffan och myser. Men alltså att ha såna stora och så stå college-tröja och resa i. Men sluta. Alltså det här är kläder du har i ditt hem. Men jag fattar verkligen inte det. Alltså snälla någon, vad ska jag flyga med? Om jag ska flyga i mer än 10 timmar. Klart som fan att jag kommer på mig mjukisar. Jag vill vara bekväm. Men vem pallar vara snygg och liksom uppklädd på ett långflyg? Nej, nej, nej. Mjukiskläder all the way. Sienna har också på sig pyjamas. Eller hur? Pyjamas, mjukiskläder. Skönt ju. Skönt ju, eller hur? Visst får man flyga i pyjamas och mjukiskläder. Ja! Tolvtimmars flyget är avklarat och det gick så jäkla bra. Alltså från och med nu, om vi flyger långt med Sienna, så kommer jag bara boka nattflyg. Och det får kosta extra, men det är så värt det. För att hon sov 10 av 12 timmar på planet idag. Inte ett svep, men ändå. Men på vägen när vi flög till Bangkok så flög vi på dagen. Och då sov hon ju bara 3 timmar och var vaken resten. Så att nattflyg kommer det verkligen bli i framtiden. Och jag vet också att jag har fått väldigt mycket frågor nu, både på Instagram och här på YouTube. Om jag har lite tips om man ska resa långt med sitt barn. Och det beror ju såklart på vad man har för typ av barn, men också gammalt barnet är. Men det som har funkat för oss, och Sienna är ju 1 år då, det är så, det jag sa nyss, nattflyg. Alltså boka nattflyg om ni kan. 2, det är att ta med sig massa snacks och mat. Dels för att de kanske inte tycker om flygplansmaten, men också för att det är lätt att underhålla dem om de får mat och snacks. 3, det är att köpa nya leksaker som de inte har fått leka med innan flyget, utan de får det liksom på flyget. Och mitt sista tips är att släppa alla regler. Alltså, på flyget finns det inga regler. Enda regeln som finns på flyget, det är att de inte ska störa de andra passagerarna. Och vi har ju varit väldigt strikta med att Sienna inte ska ha skärmtid och att hon inte ska äta socker. Men alltså, det existerar inte på flyg. Idag fick hon kolla lite på skärm. Hon kollade på snobben i typ en halvtimme. Och hon fick äta en croissant och hon fick äta liksom saker som hon inte får äta i vanliga fall. Så på flyget får barn göra vad de vill så länge de är tysta och sitter på sin plats. Ja, det är väl typ mina tips. Ja, det är det som har funkat för oss i alla fall. Men snart ska vi båda planet till Italien. Och det jag ser mest fram emot med att komma hem, det är 1, att få träffa Bruno igen. Alltså jag har saknat honom så mycket. Och 2, äta en god pasta. Vad var det? Jag sa väl det tidigare i den här vloggen, att jag inte längtade hem alls. Och det gör jag fortfarande inte. Men om det är en sak som jag verkligen har saknat i Thailand, även om maten har varit jättegod där och jag älskar thai-mat, men efter några veckor med bara thai-mat så blir man lite less på det. Så det jag har saknat, det är ju pizza och pasta och italiensk mat. Så det ser jag fram emot.